Välkomna till fredagssoffan. Då är det Janne Persson här, kompetenssamordnare i Borås stad, som sitter här i soffan igen. Och nästa fredag är det långfredag då, så att då har vi ingen sändning, så att jag skojar till det lite grann och har på mig en gul tröja idag. Det är påsk snart då. Ja, det var ju faktiskt så att jag sitter ju med i Merkrafts styrelse, personalklubben då. Och vi hade ju folk på Vedbergs blommor i måndags, tisdags i denna veckan som jobbar lite grann med påskdekorationer. Så att det var väl ett 30-tal anställda i Borås stad som tog den chansen. Och så har vi haft storfrämmande i Borås stad här denna veckan. Vi har haft folk ifrån Brasilien och Indonesien. Och idag så flaggar vi med Vietnams flaggor här utanför stadshuset. Så att, men jag har ingen internationell gäst idag, utan jag har en gäst ifrån stadsdelsförvaltningen norr. Och det är Anna här, Anna Dahlberg, som sitter jämte mig. Och du är utvecklingspedagog och arbetar med ett speciellt läsprojekt. Ja, stämmer. Mm. Och du har några kollegor, de fick ju inte vara med, utan vi valde ju dig då. Vad är det för några kollegor som du har med i projektet? Det är Louise Björkman, Therese Kerstinsdotter och Ingrid Derbring heter mina kollegor. Fyra tjejer. Fyra kvinnor, ja. Hur går det med jämställdheten? Det går jättebra. Ja, det är ni som är mest framåt i det här med läsinlärning då, det handlar om det, eller vad är bakgrunden till projektet? Bakgrunden till projektet är att Borås, liksom Sverige i övrigt, inte har haft så goda resultat när det gäller läsförståelse. Och man ser ju internationellt mätt att Sverige har dalat i sina resultat, särskilt när det gäller läsning av faktatexter, när det gäller pojkars läsning och så vidare. Och 2010 så jobbade vi med ett bedömningsinstrument där vi såg hur man läste när man kom till gymnasiet. Och där började vi reagera på att man borde göra någonting för att hjälpa barnen när de är ganska unga att träna läsförståelse. Okej, okay, du jobbar på gymnasiet? Jag jobbar på Sven Erikssons gymnasiet. Ja. Och de andra tre? Therese jobbar på Sven Erikssons gymnasiet, ja. Ingrid på Sandgärdsskolan på högstadiet och ja. Louise på Daltorpsskolans högstadie. Okej, okay. Ja, berätta. Ja, så vi fick chansen att utbilda oss på Göteborgs universitet på Lärarlyftet med i språk, läs och skrivutveckling på avancerad nivå. Och i samarbete då med Göteborgs universitet så fick vi som examinationsuppgift och naturligtvis i samarbete med utvecklingsenheten i Borås, det var ju grunden för projektet, så fick vi ta fram en lässatsning som vi startade förra läsåret kan man säga i praktiken här i Borås. Ja, okej. Okay. Det är alltså 2012 och nu fortsätter vi 2013. Ja, med precis. Ja, det är ju läsårsvis, så att det här året som läsåret är andra året vi är igång. Ja. Och sen ska ni ta upp diskussionen om ni ska fortsätta med det. Vi ska väl förmodligen fortsätta nästa år, ja. Och den vänder sig till lärarna, alltså målgruppen för hela projektet. Är lärarna i första hand för att sen komma ner till eleverna? Precis. Ja. Och är det någon speciell skola som har lyckats bra med det här, eller ligger de på samma nivå ungefär? Eller? Alltså, skolorna har ju haft olika förutsättningar från början eftersom man har jobbat så olika länge med läsutvecklande projekt. Vi har Ekarängsskolan till exempel som under många, många år har tagit in forskare och satsat på utbildningsinsatser. Så då har man ju en förförståelse och kommit ganska långt i sin förståelse. Ja, okej. Okay. Du berättade när vi har ju alltid lite försnack dagen innan eller så här med gästerna brukar jag ringa upp och så. Och då berättade du om det här med att ni filmar, ja, ni filmar inte er själva när ni har föreläsningar. Nej. Berätta, hur gör ni då? Ja, bara som bakgrund så kan jag berätta att första året så utbildade vi alltså två lärare från varje 1-6 skola här i Borås. Och de fick nedsättning i tjänsten och de fick läsa litteratur och de fick chans att diskutera och pröva i sina klassrum. Vi har jobbat mycket med teori och praktik så att man har haft en vetenskaplig förankring hela tiden i satsningen. I år så fungerar de som spridare, vi kallar dem språkambassadörer. Mm. Så de fungerar som spridare på sina skolor. Och då servar vi dem med föreläsningar på ungefär 20 minuter. 8 sådana föreläsningar och då är det filmer. Okay. Och då är det alltså att jag har 20 minuters filmer är det. Där vi dels har en föreläsning själva där vi talar till keynote-bilder, powerpoint-bilder. Och också filmar klassrum här i Borås där vi åker ut och filmar lärare och
elever. Och berättar om de situationerna, ja, som uppstår, precis, där. Ja, precis. Och de berättar om, alltså de, hur de i praktiken använder sig av ett läsutvecklande arbetssätt, kan man säga. Hur det kan se ut när man jobbar på ett bra sätt med, ja, läsutveckling. Spännande. Ja, det är ju jätteroligt. Det är ju jättekul detta. Det är ju att använda tekniken som finns liksom, va? Ja. Och det är relativt enkla kameror och utrustning. Ja, det får man nog säga. Ja. Ja. Men det går att göra så mycket. Det är ju som, ja, vi sänder, visst, här. Ute direkt i Bamboozer, som det heter. Du, de här filmerna, kan föräldrarna ta del av dem då? Eller är det specifikt för... Filmerna är ju producerade för att vara i utvecklingssyfte för de som är lärarutbildade, kan man säga, i det här läget. Och de används i en konferens på 90 minuter på skolorna. Så att det finns ju ett koncept runt omkring som, okay, språkambassadörerna håller i med övningar för pedagogerna. Så att jag tror att man kan tänka sig att delar av det här skulle man absolut kunna, ja, använda för föräldrar. Men man kanske ska anpassa det efter målgrupp och efter, ja, förkunskaper. Absolut. Ja. Det får ni utveckla vidare. Ja, där. Kanske det, ja. Mm. Kan, någonting som ni kan utveckla vidare där. Mm. I projektet så ingår det också en hel del storföreläsningar. Kan du berätta något om vad, ja, är det för några? Dels vad ni gör, vad ämnet är och vem det är som föreläser. Mm. Under första året, kan man säga, när vi arbetade med att utbilda språkambassadörerna, alltså förra läsåret, så började vi med en storföreläsning av Britta Stensson, som är en väldigt duktig pedagog som jobbar i Angered i Göteborg och som har jobbat mycket med läsutveckling. Hon har skrivit en bok om läsutveckling som vi har läst i projektet, som också används på universitetsnivå. Och hon har föreläst då för alla och berättat om läsutvecklande arbete i praktiken och i teorin. Ja. Och då får du forskningsanknytningen, ja, där också. Då, sen detta. Får vi ännu starkare forskningsanknytning genom Victoria Bengtsdotter Katz från Göteborgs universitet, som föreläste om språket i alla ämnen, om genrepedagogik. Och hon är också vår genrepedagogik. Ja, det handlar om att man är medveten om olika texttyper och vad man behöver kunna för att förstå dem, kan man säga. Okay. Och så har ni läst en massa böcker. Du nämnde då att de här ambassadörerna har läst. Du har med dig en bok. Ja. Berätta, vad är det för en bok som du har med dig? En av böckerna som språkambassadörerna har läst är Vägar till läsförståelse av Reichenberg. Hon pratar mycket om hur man läser faktatexter och hur man läser texter i olika ämnen. För läsningen är ju inte viktig bara i svenskan. Nej. Utan läsningen är ju oerhört viktig. Och att man är en aktiv läsare, att man kan använda sig av olika strategier för att synliggöra explicit hur gör vi när vi läser som goda läsare. Okay. Och hur gör vi för att förstå en text i SO, hur gör vi för att förstå en text i kemi till exempel. Och att man faktiskt kan synliggöra strategierna för eleverna så att de äger sitt eget, ja, lärande. Så att de förstår det. Och så att de förstår hur de förstår. Alltså deras, ja, ja, metakognition blir tydlig. Spännande grejer här. Det händer mycket i Borås stads skolor. Fantastiskt. Och en väldigt viktig del i det här, det är väl hur ledningen rattar det här. Hur rektor, ja, tar emot det. Så är det ju. Eller? Rektor är ju deras, det är ett ovärderligt stöd om rektor är engagerade i alla utvecklingsprojekt, så är det ju. Ja, vi kommer tillbaka till, ja, det här chefens oerhörda värde i allt vi gör. Alltså. Chefen betyder mycket. Och ja, vi får väl avrunda här. Våra 8 minuter har gått och vietnamesiska flaggan och svenska flaggan blåser här. Det är lite blåst, men det är ju en klarblå himmel. Ja. Vad gör du i helgen? Blir det en promenad? Eller? Det blir nog en och annan promenad, ja. Ja, det ska ju bli jättefint i helgen. Så att, passa på att sticka ut ett tag. Och så önskar vi glad påsk.